Det blev ingen succé för Erik och Oskar Diden i onsdagskvällens säsongspremiär av Bonde söker fru. Flera av de andra deltagarna fick hundratals kärleksbrev förutom tvillingbröderna. Att vi inte kommer följa er i sommar följer sig naturligt med tanke på att det nu är lite färre brev. Vi får helt enkelt inte ihop tio åt er var på Sundbyholms slott. Det säger Linda Lindorff i programmet. Istället får tittarna följa tvillingarnas resa på webben och att det blev så få brev förvånar Linda Lindorff som inte begriper detta. Erik tiden beskriver sin besvikelse med att det kändes lite tungt och jobbigt i början men sedan så blickar han framåt och ser ljust på framtiden ändå, berättar han. Samtidigt riktar Erik Diden kritik mot TV4. Han anser att TV4 satt ihop bröderna lite för mycket och att det blev som en person. Han menar att man kanske skulle ha delat upp dem lite mer så att man verkligen skulle få se vilka de är. Och Oskar Diden är av en liknande åsikt. Linda Lindorff, programledare, säger själv att hon nästintill är chockad över att Erik och Oskar Diden fick så få brev. Hon tycker också att det är både synd och tråkigt.